Så då ska vi titta på hur produktionen ska ske och med det menar jag att vi ska gå igenom de lagar och regler som styr produktionskedjan. Livsmedelsverkets föreskrifter SLVFS 2001 30 är det dokument där ni hittar all nödvändig information för produktionen av dricksvatten. Man kan säga att det är en form av kokbok, lite förenklat. I den hittar du allmänna hygienregler, faroanalys, kritiska styrpunkter. Eller rättare sagt, i 2001 30 hittar du uppgifter om hur du ska få reda på vilka hygienregler som gäller, hur du gör en faroanalys och vad ordet kritiska styrpunkter innebär. Det finns om beredning och distribution, tillverkning av vattnet och distribution av vatten. Det finns kvalitetskraven på dricksvattnet. Det finns undersökningsprogram, det vill säga hur analyser, hur provtagningar ska utföras med vilken frekvens exempelvis. Vilka undersökningar som ska göras. Vilka åtgärder som kan vara nödvändiga. Och sen finns det också bilagor med krav på vad du får ha i dricksvatten, Exempelvis koncentrationer av metaller och organiskt material. Som vi pratade om tidigare. Torbiditet, järn, mangan, eh, COD, färg, etc. Så att Livsmedelsverkets föreskrifter är ett fantastiskt bra dokument om ni kan gå in och titta innan föreläsningarna. För där finns essensen av det ni måste veta när ni sysslar med dricksvatten och dricksvattenberedning. Och varför finns då föreskrifterna för dricksvatten? Ja, det är nog inte så väldigt svårt att besvara, men låt oss ta det i tre separata punkter för att dricksvattnet ska vara drickbart och konsumenter inte ska spendera dagen på toaletten eller i sängen. Och till höger där ser ni en av mina favoriter, Homer Simpson. Och nu ska jag väl i ärlighetens namn säga att det kanske inte är ett dåligt dricksvatten som har gjort att han ser ut som han gör när han vaknar på morgonen. Lite skämt och lite allvar. Men vi måste kunna vara säkra på att när vi använder dricksvattnet för att dricka eller i mat att vi inte så att säga blir sjuka eller att något värre händer. Sen kommer nästa bit som är väldigt viktigt för att slippa gräva upp gator och gångbanor lite förenklat. Men det är ju så att ledningsnätet, där kommer ju då vattnet att passera på vägen till konsumenterna. Det är långa uppehållstider, det är olika material i ledningsnätet som kommer att så att säga påverkas av vattenkvaliteten. Så att vattenkvaliteten som föreskrivs i livsmedelsföreskrifterna ska ju också tillgodose distributionsnätet. Och det är kanske det som ibland kan vara det knepiga. Just med tanke på att du har så många olika material och omsättningstid och annat. Men som sagt, ledningsnätet måste tas hänsyn till. Och sen tredje punkten är för att människor ska vara friska och samhället fungera. Och det är väl kopplat till första punkten men det är just det att dricksvatten är ju vårt vanligaste livsmedel och det distribueras till alla. Så ett problem med dricksvattnet är inte bara ett problem för en enskild individ utan det är också det om väldigt många blir sjuka så drabbar det också samhällsekonomin faktiskt. Och det kan bli ganska stora kostnader. Men... Det var lite kort om varför livsmedelsföreskrifterna för dricksvatten är så otroligt viktiga att så att säga ha som dokument med sig och även en hel del andra dokument som du får referens till i föreskrifterna. Nu kommer vi till någonting som jag har kallat för styrparametrar. Och eh, om ni tänker på parametrarna exempelvis färg, turbiditet, salt som vi gick igenom innan. Så när det gäller livsmedelsföreskrifterna så finns det i avsnitt A sidan 15. Jag har skrivit ut detta för att jag hoppas ni ska gå in och titta i föreskrifterna innan vi ses på lektionen eller föreläsningen. Och i avsnitt A så kan man hitta gränsvärden för olika parametrar när dricksvattnet är okänligt. Och detta är ju då värden som vi måste se till att i behandlingen eller reningen av vattnet eh, fixa till så att säga. Och Beroende på vad du har i råvattnet, om du har ett grundvatten kanske inte behöver så att säga behandla så mycket. Har du ett ytvatten får du kanske behandlat ett antal steg innan du så att säga når under de här gränsvärdena för, för otjänlighet. Och som sagt, är vattnet otjänligt så får det inte så att distribueras. Det är viktigt att tillägga. Sen finns det en annan, ett avsnitt B, sidan 22, där dricksvattnet bedöms som tjänligt med anmärkning. Och som sagt, för oss inom kommunal vattenbehandling eller kommunalt VA, så är detta ingenting man vill ha heller. Men som sagt, där är en anmärkning på vattnet som man genast kommer att gå ganska djupt när vi, vi diskuterar detta. Nåväl, nu tar vi sista steget när det gäller hur produktionen ska stå. Och den sista bilden i del 3 blir egentligen hur du hittar föreskrifterna. SLVFS 2001 kolon 30. Du hittar dem förstås på nätet. Och det är då Livsmedelsverket gällande lagstiftning och sen ser ni också länken här. Och när ni kommer dit så finns det både så ni kan lyssna på det eh, och det finns så att säga den ursprungliga versionen. Och sen finns det något som också är väldigt viktigt när man jobbar i branschen. Att ha en uppdaterad föreskrift. För det kommer nya bestämmelser kanske vissa försvinner och annat. Men som sagt gå jättegärna in och titta själv och eh, ni får om ni ser den här och ni eh, har frågor och sånt så får ni jättegärna eh, skicka en fråga i kommentarsfältet så ska jag försöka besvara det. Förhoppningsvis inte efter för, allt för lång tid men jag ska försöka ta det så fort som möjligt. Men nog om detta. Föreskrifterna jätteviktiga. Glöm inte. Titta gärna innan vi ses på föreläsningen. Och nu kommer vi till paus. Och nästa del då kommer vi att ta upp behandlingsmetoder. Det vill säga behandlingsmetoder som styrs av Livsmedelsverkets föreskrifter och av vilket råvatten du har förstås.